Vi kommer börja skjuta på 30 meter ungefär. Då är framförhållningen väldigt liten. Vi pratar om centimeter. Så räcker egentligen att man åker i fokuspunkten och sen bara, när man lämnar den så trycker man av. Men hela tiden titta här och sen bara känna att du lämnar fokuspunkten och tryck av. Det är det som behövs på det här avståndet. Och sen blir det ju desto mer fart målet får och desto längre bort det kommer. Ja, desto mer behöver du lämna fokuspunkten för att trycka av. Till sist är man ju på framförhållning som på älgbanan till sist. Alltså så fortare det går, nu kommer man aldrig behöva så mycket framförhållning på det här målet. Men om man är översätter till verkligheten, så ett vildsvin som springer fort på 60 meter, ja, då går det åt mycket framförhållning. Mm.